Tedeby sätter press på Rundblad. Vinner tillbaka pucken. Han passar till junioren Adam Almqvist som förlänger till Andreas Falk. Och minsann, 1-0 är det för bortalaget HV71. Andreas Falks första slutspelsmål är ett faktum. Leder till kontring. Han är en grym skridskåkare. Teemu Laine, finländaren. Och han utökar till 2-0. Och 2-0 slutar också matchen till fördel för HV71 som tar ledningen i kvartsfinalserien. Och visst känns det som om HV har en stor, stor fördel. HV71 spelar bäst ändå. Vi sjunger HV. Bara några minuter senare skulle det bli nätrasset. Och det är av det snyggare slaget. Mattias Tedenby, Adam Almqvist och Andreas Falk. Alla förväntar sig skott från Almqvist, men Falk är redo. Den har vi pressar, men då passar snabbe Teemu Laine på. En kontring och 2-0 till gästerna. Drygt 3 minuter kvar av tredje perioden. Mycket, mycket viktigt. Tystnaden i hallen talade för sig själv. Tystnaden i hallen talade för sig själv. Tystnaden i hallen talade för sig själv.